Allihopa, Dimmen här och välkomna till ett nytt avsnitt. Och idag, konstigt nog, så spelar vi Minecraft. Och för att vara exakt så är det Lucky Island. Och det är kanske lite märkligt, men det är så många som har frågat efter Minecraft och det är så många som har frågat om just detta. Så att jag tänkte, det ser ändå rätt kul ut, så jag testade. Jag har typ spelat några games, jag vet inte vad jag sysslar med. Jag har vunnit 2 stycken, konstigt nog, eller 3 kanske. Men jag vet inte vad jag sysslar med, helt ärligt. Så att ingen hat. Oh, jävlar, vad är det? Oh! Hallå, jag är stuck. Oh! Ta lugnt. Så att ingen hat i kommentarerna. Bara för att jag vet seriöst inte vad jag sysslar med. Jag vet om att jag ska luta dessa bara för att där kan finnas bra saker. Typ som ett svärd. Och kan vi inte... Jag tänkte om jag skulle skjuta hundar borta. Men ja. Så blev det inte. Vi prövar att ta dessa kanske. Jag blev kickad en gång för att när blocksen kom tillbaka så bröt jag det igen. Och sen så blev jag kickad för att förstöra det blocks för snabbt. Vilket var konstigt. Inte precis så att jag fuskade utan spelet trodde det bara. Lite tråkigt men så är det ibland med Minecraft och server. Men herregud, kan jag inte komma upp där? Hopp. Nej, det är en half-slap. Okej. Okay. I see. Men vad sysslar jag med? Jag kanske skulle göra någonting. Fanns inget team jag kunde göra någonting på. Här fanns kol. Är det guld? Nej, det var det. Okej. Okay. Men har jag någon... Jag har ingenstans som smälter det ju. Eller? Om jag kommer upp hit. Vad finns här då? Vi ska bara kolla om det är någon i närheten. Ja, där. Oh, vänta. Kan vi pricka härifrån? Ja, det var för sent. Ja, ja. Om vi skulle sätta tidigare så kanske vi tar bort bara detta här nu. Jag vet att alla kommer cringea så mycket på mig. Jag har inte spelat Minecraft på jättelänge nu. Och har som sagt aldrig spelat detta innan idag. Så att ha tålamod med mig. Det är det enda jag kan säga. Men alltså det som har fungerat för mig, det är bara mer att rusha folk. Bara överraska dem, bara hoppa på dem och få dem till att trilla ner. Det har fungerat än så länge och jag tror jag kommer fortsätta med den taktiken lite till i alla fall. Bara för nu känns som jag hackar efter så jäkla mycket. Och som sagt, jag vet inte egentligen vad jag sysslar med. Men vi gör så här kanske. Är det någonting här? Ja, en enddrake. Men den ska inte jag bak med, hade jag tänkt mig i alla fall. Vad händer här? Okej, sikta lite högre då. Varför kunde inte den trillat ner därifrån? Nähä, skit i det då! Nu slösar jag alla mina pilar på dig, bara för det. Jag borde kanske byggt en yxa eller liknande nu i början. För att kunna ta mig över här. Dumt av mig att inte göra det kanske. Men vi får se hur det går ändå. Vi gör något sånt här bara. Och så tar vi och... vad tog vi trävägen där? Om vi bara får den här så vi får lite dirtblock så vi kan komma härifrån. Nu vill jag inte göra som jag någon gång lyckats med. Att gräva så att jag bara trillar ner för hela detta skit. Okej. Okay. Typ som vi är på väg att göra nu. Så ta det lugnt. Ta det lugnt. Oh, här har vi sten. Vi kan smälta saker, men orkar vi göra det? Nej, det gör vi inte, bara för jag har ingen tålamod på det just nu. Hur ser det ut för annan folk här? Det var någon gång jag vann på bara för att jag var allmänt långsam och dålig. Så att jag var fortfarande i min bas och trillade den sista personen ner. Sån tur kan man ju inte räkna med alltid. Och vi ska se här ifall vi kanske kan... Alltså, vi... Där är en där borta. Där är... Oh, han är på väg hit. Jag hoppas han trillar ner. Skadad glädje. Nu ska vi bara se. Vi bara kommer över så snabbt. Alltså det är... Som den unga generationen skulle sagt för några månader sedan. YOLO. Hå! Ja, kom igen då. Jag åkte ner. Var du så pass dålig? Det var han tydligen. Jag springer bort härifrån. Kom igen, bara spring. Bara spring. Här var allting förstört ju. Han har byggt med iron blocks. Jag ser dig. Ja, kom igen då. Kom med mig.
Han är där nere, okej. Okay. Jag känner inte för att bråka så mycket. Vi kan äta lite så vi kan regenera lite i alla fall. Det är många kvar, 5 stycken. Värsta parkouren här nu. Det är någonting jag brukar kunna lyckas med halvt i alla fall. Att inte trilla ner på alldeles för enkla ställen. Ja, den där draken vill jag inte bråka med dock. Hopp, hopp, hopp. Hopp. Åh, i land. Tack. Hur ser det ut här nu då? Är det någon efter mig? Nej. Men okej, vi prövar att komma över här då. Det som är farligt med sådana spel är att alltid är det folk som har spelat mycket, mycket mer. Speciellt av de som har kollat på mig. Bara för vi spelar ungefär samma spel. De som kollar på mig och jag såklart. Bara för att det förklarar sig själv tycker jag. Så att... Var det 4 stycken kvar nu? Var är alla då? Står de och duckar och har sig och, så att jag inte kan se dem? Det tycker vi inte om. Vad händer här inne då? Ingenting tydligen. Oh, där finns en lockerblock där borta. Blow up. Jag tryckte på fel. Jag skulle trycka på shift men jag... jag skulle ha facecamen igång idag så... Skulle ni sett hur jag bara sket ner mig precis. Bara för jag trodde jag tryckte på... Går sakta men jag tryckte på control. Är inte meningen. Kan vi... Säga. Obsidian. Lägger vi nu. Bara för att komma. Över. Här. Så. Lockerblock. Ge mig något bra. Ge mig något bra. Potions. Det är nog bra. Det är jag nöjd med. Hyfsat i alla fall. Där borta är ett block. Det finns jättemycket block här. Sure shit. Jag tror jag behöver lite mer dirtblock här bara. Kanske inte så intressant puzzle game, men ändå. Jag har inte dött än. Jag är nöjd. Nästan. Jag brukar säga att jag är nöjd med saker, men jag är aldrig nöjd med saker egentligen. Och för egentligen skulle jag väl ha vunnit redan nu, men... Med tanke på hur dålig jag är på detta så finns anledningar till det mesta här. Vi ska se om vi bara får lite mer block här. Var springer folket? Jag ser ingen alls just nu. Ingen bakom mig i alla fall så att, det är positivt. Vad har vi här nu? Potions. Där, vi ska se. Är det harming, potion? Swiftness. Healing. Också bra att ha. Så. Okej, nu är det bara jag inte kvar. Detta är vad jag snackar om. Jag vinner halvt på att vara så jäkla långsam. Så att folk hinner dö innan jag ens är med i spelet, enklart. Kan någon se han härifrån? Jag ser ingen. Vad tror jag med en blocksvägen? Där. Vi byter ut. Vi tar oss över här. Det borde inte vara någon fara. Hoppas jag i alla fall. Trycker på fel knapp nu så kommer jag börja gråta eller någonting. Vi får se. Men konstigt nog, jag vet inte varför jag aldrig har egentligen testat något sånt här spel. Jag har bara kört survival och creative, om man skulle räkna det till någonting. Och något så survival game också. Men aldrig någonting i stil. Dit ner vill inte jag gå. Så, går vi hit istället. Jag ser han där borta. Han var på ön där. Det var tomt eller någonting. Fick jag någonting? Nej. Och den vill jag heller inte gå på. Denna var inte så mycket lucky blocks precis på. Detta var bara mer otursblocks. Bara för att jag ser 2 hål här nu. Finns det saker här uppe också? Jag hoppar över och kollar. Nej. Men han är på... Någonstans där borta var han. Jag kommer inte ihåg vilken av dem det var. Bara för det. Men vi får se hur det kommer gå här. Jag antagligen kommer att förlora. Och ni vet vad man säger om andra plats. Det är första av förlorarna bara. Så att det är ingen heder att komma tvåa. Vad är detta? Invisibility wand. Okej. Det är ju soft. Fanns det någon mer lockblock här? Inte vad jag kan se. Dö just nu i alla fall av att klanta mig och trilla ner någonstans. Men kom igen. Var han tagit vägen? Kan bara trilla ner så jag vinner eller någonting.
Jag blir ju nervös av detta. Jag håller säkert på att ducka någonstans bara för det. Nej, där bort står han ju. Men hur kommer jag över till han då? Ja, jag bara går tillbaka. Skitsamma liksom. Ska vi se, har jag något block? Jävlar, jag har stone här. Vi byter ut Swiften så länge. Draken gör mig riktigt jäkla nervös, ska jag säga. Men vi går tillbaka där vi kom ifrån. Och ska vi se om vi kanske kan hitta över till honom utan att dö på väg. Jag vill inte dö. Jag måste tänka på var jag hoppar någonstans. Nu börjar jag springa som en galning och utan att tänka på det. Det är inte det bästa. Egentligen borde jag kunna ställa mig och bara bygga någonting. Typ fixa lite armor och sånt. Men jag känner att armor, det kommer inte göra så jag vinner. Jag kommer inte bli dödlig, jag kommer trilla ner någonstans. Det är det som det hänger på. Så att allting handlar liksom om hur snabbt jag dör bara. Så varför göra det långsammare genom att ställa mig och bygga saker nu? Saken är den att... Vi ska bara titta ner här. Nej, skit i det. Kom inte på villvägar. Ska vi bygga oss förbi... Där eller ska vi tappa korn? Som ungdomarna skulle sagt. YOLO! Hopp. Alldeles för närmare, Blanke. Stick härifrån. Hopp. Gärna inte där. Jag hoppar hellre dit och går dit sen. Så har jag den där. Lägger till den också. Det är det jäkligaste. Jag har den där att tänka på. Den här lilla zombien. Men det bör ju inte vara några problem att slås med en zombie. Okej. Fick jag någon loot? Ja, chain boots. Det är nog bra. Det är bra. Det är någonting i alla fall. Det är en lockerblock. Den är jag. Slå på den. Vad är det för något? En bow. Okej, det är bra. Framsteg. Nu ska vi bara se. Ser vi han någonstans här? Där borta. Jag ser han. Okej. Nu ska vi se. Demon, kom igen. Fuck inte upp detta. Demon, du använder sådana svordomar hela tiden. Det är inte alls bra. Okej, där borta är jag. Om vi duckar. Bara för saken är, ja jag vet, detta är kanske inte det roligaste, men jag kan berätta någonting i kul så länge. Och det är att precis där jag bor i Kävlinge, och precis samma by som Tova Helgesson, om ni inte visste om det. Och precis bredvid oss finns Lund, eller Lund som någon skulle säga. Och det jag alltid gör när jag är i Lund, som jag gjorde senast idag, det är att jag räknar alla som har såna här fjällräven. Bygger han upp ett mur eller? Nej. Jag kan se om nu. Ja, i vilket fall, de har fjällräven väskor. Och jag räknar alltid personer som har det. Bara för det är så sjukt många i just Lund då, som har dessa väskorna. Och bara på de typ 5 minuterna när jag stod utomhus så såg jag typ 23 stycken. Och det var helt sjukt. Jag har gjort det till en liten lek som jag alltid... Nu är jag på väg. Han är på väg. Undrar hur länge den varar. Nu är den nervös. Vi använder den. Så. Macke 11. Det kommer vara slut med dig snart. Typ nu. Kom igen! Nej! Jag ska inte dö. Macke 11. Du ska dö. Okej, jag drar mig tillbaka. Spring. Spring. Potions. Okej. Har jag någon mat? Där, miljon. Regen. Okej. Det blir lite spännande. I alla fall. Herregud. Ska du komma hit eller? Nej! Fel knapp! Attans! Har jag något mer här? Swiftness. Shit! Swiftness vill jag ju ha. Den ger till han. Den kan du få. Varsågod. Du kan få en pil av mig också om du vill.
Typ den. Och den. Och den. Och den. Kom igen då. Och den. Och den. Okej. Vad tar jag nu vägen? Alltså han kan inte ha så mycket health kvar bara för att han har, även fast han har diamond armor så borde han bli skadad hur mycket som helst av detta. Hur fan ska vi göra detta? Shit! Det brukar alltid gå mycket, mycket snabbare. Men just nu går det väldigt långsamt. Titt. Titt. Åh herregud. Är han bort då? Oh, vi måste sätta. Jag trodde att jag skulle hinna med ett par games på kanske en 20-30 minuter. Men detta tar alldeles för lång tid. Titt. Titt. Oh, TNT. Ja, det laddar vatten så lugnt. Tuffing där borta. Alltså jag känner bara för rushan, bara för att se vad som händer. Titt. Undrar när han kan se mig. Okej, han kunde se mig nu. Jag har ingen chans mot han. Inte så här. Hur ska jag göra? Han har sin wand, så det är inte bra att springa hit. Okej. Jag lurar han. Jag baitar han. Kom igen. Kom igen! Jag kan skjuta! Jag kan inte vara här nere. Spring. Oh shit, jag kommer dö nu. Jag kommer dö. Fan också! Hit! Okej, jag skulle dricka snabbt så att jag bara sköt iväg min mic också. Nu ska vi se här, vad är detta? Dragon Breath, okej, det är alltid bra. Jag tänkte vi kör ett till game. Så får vi se, ooh, lava! Hur lång tid det tar. Förhoppningsvis är det inte lika säkert och tråkigt ett game som förra. Ooh, bra med verktyg. Hej! Vad vill du? Men va? Pappa? Vi bara hugger ner en massa saker här. Vad har han på att dö av? Ja, han har gått in i någonting. Eller är de flera stycken på samma? Oh, de kanske är en sån stapel. Är de alltid det? Varför då brukar det kunna finnas någon annan med något annat? Ja, där var ju flera stycken där uppe. Har ingen av dem har ett bra trade? Tydligen inte. Men vi har mat här i alla fall. Oh, jag blir så stirrig av det spelet. Speciellt när man inte vet vad man ska göra. Bara för jag kan tänka mig när man spelat ett par gånger så har man taktik. Vilket man då spelar efter. Och det har ju verkligen inte utvecklat än. Vi har en till lockerblock här inne. Potions! Vi ska rensa upp lite här nu. Splash in your splash potion. Swiftness. Harm. Okej. Folk dör just nu. Där är en där borta. Jag vill inte bråka med han än. Jag vill komma över dock. Men inte när han är där. I see. Har han kommit därifrån än? Nej, han är precis dit kommen. Vi hugger ner lite saker här bara för att komma in här igen. Okej. Där är en där borta, men kan vi kanske lyckas göra någonting här utan att dö? Vi hoppar hit och kollar vad som händer här nu. Det är en där borta. Han är där nere, okej. Fan också, jag vill inte ha såna här tråkiga saker för mig bara. Men alltså, det känns väldigt dumt att bara rusha han och sen så dör redan nu. Bara för då blir det ännu tråkigare för er. Istället för att, eller ja, mycket tråkigare så här blir det inte, men... Hej! Om vi går över till andra sidan. Har någon varit där på den där? Ja, såklart någon som varit där, men...
Okej, han hoppar över. Så då har vi fritt fram. Bara gå. Lag så. Kom igen. Kom igen. Nu ska vi se här. Jag vet om att det fanns någonting här uppe. Så vi hugger ner. Och så bara vi hoppar upp. Tar vi lockblocket. Och en diamond pickaxe. Det kan ju vara bra, men inte just nu. Jag känner inte att jag behöver den så mycket just nu. Vi ska kolla här. Hur ser det ut? Det är någon där nere. Dans. Let's parkour this. Okej, kom igen nu. Hopp. Saken är att om jag skulle haft mer tid på mig, bara för jag just denna veckan har jag väldigt lite tid på mig att spela in, så att då skulle jag kunna välja ut bättre avsnitt eller bättre matcher istället för att använda just de jag hinner med nu. Står du bara och kollar? Okej. Vi går över snabbt. Passa in och rör sig. Jag hör dig. Ja, bra. Där. Tack. Hej. Vi fick ett kill! Woho! Vi ska bara se här ifall... inget så speciellt. Nej. Vi bara byter ut den så snabbt. Där. Ska vi se här. Okej. Konstigt nog så lyckades vi med det där. Men det var ju en riktig noob. För att jag tror inte han eller hon hade ens koll på var man gick typ. Alltså vilka knappar vi snackar om nu. Så pass var det nog. Faktiskt. Okej, det är två stycken där borta. Bakom mig ser jag ingen alls. Vi flyttar på oss igen. Varför? Än så länge funkar det. Och när det slutar funka så har vi dött. Så att det är lugnt. Okej, bara kör över. Så. Så någonting. Mm-hmm. Det finns massa diamant här nere. Så jag tänkte att kanske man ska gå ner och plocka lite av detta. Bara för att ifall vi... väl kommer förbi någonstans vi kan crafta, så kan vi kanske crafta upp en chestplate eller en hjälm i alla fall eller någonting. Vi får se helt enkelt, men jag hoppas på någonting i alla fall. Där finns en till. Tackar. Det var inte vi som har varit där i alla fall. Vi går och kollar här bara för att vara säkra ifall det finns något här eller inte. Ingenting. Okej, vi går ifrån. Fortfarande ingen annan som... det är ett lockblock till. Hopp. Okej, det är 5 spelare kvar. Och jag är en av dem. Så att, saken är det att jag håller mig borta från så mycket. Men jag tror jag skulle vara lite våglig och röra mig mycket mer i denna gången. Och när jag väl gör det så är det ingen som jag rör mig mot. Och vad är detta då? Är det en till Dranbirth? Ja, det är det. Om man har 2 stycken. Vi bara testar nu. Till exempel, trycker på den. Okej. Man kan använda 2 stycken. Det är nådde jag ända dit. Tänk om jag ska döda dem bara så random tryck. Där fanns en till lockblock där borta. Eller så finns det en kista där. Men nu brinner det där borta. Kanske inte så smart gjort av mig. Kanske. Jag vet inte. Antagligen inte. Kan jag inte säga att någonting jag gör här är med meningen egentligen. Men vi går tillbaka till denna här. Och så går vi upp här. Det är säkert någon som cringeat över att jag inte tog blocket här uppe. Okej, vad var det för något? Ett svärd! Det är bra. Sharpness. Klagar inte på. Kan vi få komma upp här och så ska vi se här hur det faktiskt ser ut. Just nu på mappen. Där är 1, 2 där borta. 3, 4 där. Och så är det jag. Okej, jag kan se alla. Vi går över bron igen. Hippity happity hopp. Oj. Jag har hyfsat koll på vad jag sysslar med. Jag vet inte om man lätt trillar ner där annars. Alltså om jag skulle ha haft något att... Vänta.
Vi gör det lite spännande för dem där borta. Jag trodde jag skulle träffa med den elden. Men det gjorde jag såklart inte. Fanns något lockerblock här uppe? Jag trodde det var här jag kom ifrån, men man vet aldrig. Jag kan ha missat. Känns som att vi bör fylla på denna lite. Det är nu någon skjuter en pil på mig så jag bara knockas ut härifrån. Deluxe. Alltså samarbetar de två eller någonting? Nej, de slåss med varandra. Varför jag tycker de har varit här väldigt länge. Men jag tänkte i alla fall gå över här. Om jag skulle kunna trycka rätt så skulle det varit jäkligt bra. Nu ska vi se, hur ser det ut här borta? Okej. Okej. Tvåan. Här får ni lite eld av mig. Det bjuder jag på. Det är lugnt. Alltså de måste samarbeta. De står där hela tiden. Eller är det bara jag som tycker det? Jag bara står kvar här nu. Bara för jag vet inte vad den tredje är dock. Men... alltså... är det lagg eller står de bara stilla där? Helt klart att de samarbetar. Bara för att de står bara precis vid varandra. Hela tiden. Varsågod. Ät eld. Ja, men kom igen då. Uh-oh. Spring! Kom då. Är jag feg? De är två stycken mot mig. Vi vet om att ni är teamar. Fegisar! Kom då. Jag är inte feg. Bara kom hit med dig. Ja då. Fan också! Okej, så att det jag kan säga att det var faktiskt jävligt kul, även fast det var inte de bästa matcherna nu. Vi har bara med två stycken och ändå blev ett långt avsnitt. Men det var ändå kul faktiskt. Så att ifall ni vill se mer av detta, glöm inte såklart att lämna en like på videon och lämna även en kommentar med tips för vad jag också kan testa i Minecraft ifall ni vill se mer av såna här typ av spel. Och jag är helt säker på att de två som stod här, de kollar på varandra ju. De hjälpte varandra helt klart. Och jag lackar på sånt bara för det är inte schysst. Och för det är liksom inte jämnt för de andra. Och nu så spinner de sig bara väg från varandra och avslutar det hela. Men i vilket fall. Så tack så hemskt mycket för att ni kollade idag. Och glöm som sagt inte lämna en like på videon. Och till nästa gång. Fortsätt vara så.